Vilken form har basytan i ett rätblock? Och det här då är ett rätblock och basytan, det är den här ytan. Jag kan ta och skissa den. Eller ta och markera den så där. Och den här basytan, det är ju då en rektangel. Jag ser att den sidan är lika långa, den och den är lika långa. Och eftersom att det är ett rätblock, så även att det ser ut som den här vinkeln är någonting annat, så är den här vinkeln 90 grader, den är 90 grader, den är 90 grader. Så, svar här då, basytan är en rektangel.